Jag heter Alex Roman, det här är Marcus Larsson. Vi är på Peace and Love. Peace and Love i Borlänge. Just det. Och här bakom oss spelar Rebecca och Fiona. Exakt. Och de sjunger inte, de... Nej, men i den moderna popmusiken så går det bara ut på att vara, se cool ut och trycka på knappar. Men det är jättepopulärt tydligen bland kidsen. Kul att det funkar för dem. Ja. Vi är här för att få en försmak av vad som kan hända på Rockbjörnen. Och för att göra Showman Show som börjar nu. Showman Show! Herregud! Välkomna! Hallå! Välkomna till Showman Show! Ja, vad kul! Fantastiskt att se att så många har kommit hit till detta program som då sänds här live direkt från Peace and Love och som också sänds på aftonbladet.se. Och jag slår mig ner, för det är så det går till här i Showman Show. Det är inte att vanära er, utan det är bara för att vi vill ha en skön och härlig stämning. Okej, jag har skrivit då, vi har ju då, som ni vet, hur många här inne har sett Showman Show på nätet innan? Upp med hand. Ja, många, vad roligt. Då känner ni till också våra panelgäster. De är också, i alla fall den ena, den bleka, döende, är ovan vid publik. Därför vill jag att ni är extra snälla också mot honom när jag läser då introduktionen till våra panelgäster. Är ni med på det också? Bra. Då börjar vi med att ta in den första panelmedlemmen till hjälp av musik och var då vänliga när hon kommer in. Du var framstående tv-stjärna. Sen blev du framstående tv-utvecklare. Det var du som gav oss Så mycket bättre. Det var du som gav oss Pluras kök. Och nu är du tv-stjärna igen med program på Aftonbladet med din syster. Det är därför vi älskar dig, tror jag, för att du både har kylan och värmen. De flesta av oss är varken eller, du är både och. En utsökt blandning av det konceptuella och det känslomässiga. Du är en perfekt storm. Välkommen till Showman Show, Hanna Widell! Det var härligt! Ja, välkommen Hanna Widell. Jag har liksom rys från liksom tårna ända upp till kinderna. Ja, men det är otroligt. Jag hoppas att ni känner, som den känslomänniska jag är, så var det här oerhört härligt för en småbarnsmamma som har flugit från Gotland denna morgon. Ja, vad roligt. Ja, det kommer inte kännas så mycket roligare när om en kvart när Krunegård börjar spela och halva publiken drar härifrån. Men det tar vi sen, det bekymret. Nu är det fullsatt här och vi är väldigt, väldigt glada för det. Dags att ta in då vår andra panelmedlem som ni känner som vattenliket möjligen. Vi ska ta in honom till musik. Ja, nu är vi då samlade. Jag måste bara fråga Marcus, eftersom jag själv inte är en festivalmänniska. Ja. Är det här en festivaloutfit, eller? Ja, det tycker jag. Det här är en second hand läderjacka som jag köpte i San Francisco. Uh-huh. Samma modell som Steve McQueen hade på 70-talet. Det bästa med kläder är, de bästa kläderna har en historia eller en popkulturell referens. Och det är så här du passar in då i Peace and Love, och det fungerar för dig? Ja, det var inte som när du gick på festivalområdet idag och såg ut som att du lämnade sin Sturehov precis i Stockholm. Nej, jag vet. Nej, men jag inte. Det här är min första festival sen Roskilde när jag var 18 år gammal. Det är faktiskt sant. Hanna, ja. Är du festivalmänniska? Är du festivalrädd? Ja, men alltså, de flesta tror nog att jag är det. Men jag är ju en sån här förljugen hittepå-festivalmänniska som ger mig ut för att ha en rockhistoria. Men egentligen, om sanningen ska fram, så har jag bara varit på Hultsfred en gång. Är det sant? Ja, men det var en underbar festival, kan jag säga. Ja. Alltså jag gjorde allt man kanske gjorde på 10 festivaler. Jag förstår. Det är bra. Många i teamet åker hem ikväll, men Hanna, du är kvar och super dig dyngrak, har du sagt. Exakt. Så om ni vill Hanna någonting, om ni vill tala med henne ikväll och inte hittar henne, följ bara kräkspåren som ringlar sig någonstans mot buskagen, så hittar ni henne.
Jag tänkte då, eftersom det kanske är så att folk här inte har sett programmet innan, kanske inte känner till varken mig eller er. Men vi tycker jättemycket om att sitta nära varandra, du och jag. Ja, vi älskar det. Ja, du älskar den här typen av beröring. Det är därför du har blivit placerad. Jag vågar inte ta din plats här nära Alex. Det går inte. Och det är också skoningslöst, det här ljuset som får dig att se ännu mer död ut än vad du faktiskt är. Vilket är speciellt. Det är jättekul. Men jag tänkte i alla fall att vi skulle börja med att visa upp två stycken filmer. För att ni ska bekanta er med våra panelgäster. Hanna Widell är ju en ljuvlig person, det vet ni sedan gammalt, och det kanske ni också fick veta då i introduktionen. Men hon har en egenhet, ett tics kan man säga. Hon använder ett ord väldigt mycket, eller ett uttryck, och det är uttrycket så här. Som hon smiter in lite varstans när det behagar henne. Är det så man kan man säga det? Ja, men det är ju lite, alltså jag har bara lagt till det så här, den Hanna Widellska vokabuläret, att det är liksom så här, alltså så det är så jag kör runt liksom, för att inte verka så smart som jag egentligen är. Ja, jag förstår. Hanna Widell var då med i Magnus Betnérs liveprogram, och då roade jag mig med att räkna hur många gånger som Hanna Widell sa så här under programmet. Är det någon som kan gissa hur många gånger det var under ett helt program? 68 tror någon. Vi gör så här, vi tar en titt på en snabb repris. Alltså det här är så plågsamt, Alex. Snabb repris. Plågsamt. Jag tycker det är roligt. Widell. När hon säger så här i Betnér live. Det måste jag säga. Det är så här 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 så här. Och det här tyckte jag var så kul. Min tanke nu är, eftersom det här är ju tics, du har ju ett talfel, eller vad det är. Jag borde gå till någon som hjälpte mig med det här. Ja, du borde gå till någon. Kanske kan publiken vara första talpedagogerna. Jag kastar ut den här nu i publiken. Varje gång, den som får den här måste varje gång Hanna säger så här, göra så här. Förstår ni? Som en varning. Du förstår att det här kan förstöra hela programmet. Ja, det kan mycket väl vara så. Det är därför vi är här. Att det här innebär att programmet kommer att förstöras. Här har vi den. Varsågod. Oj. Det var ingen som ville ha den. Alla var duckade. Vem har den nu? Okej, är du en man att titta på? Ja, det ser du. Ja. Du skenar. Okej, bra. Vad heter du? Kalle. Vilken slump, vilken sjuk slump. Ja, jag rös på hela handen här. Hur fan, gud vad läskigt det var. Ja. Du har också en mick där. Ja. Varför har du det? Jag tänkte, om jag får feeling igång så kan jag bara rycka in om det är någonting ni vill. Ja, nej, jag vet inte. Ja, jag ville ha den här, det är väl okej. Okay. Ja. Det är märkligt att du är ändå en kort man, men micken är ändå för kort för dig. Den ligger på 20 centimeter. Få mig att se den längre ut. Tror jag, det är sånt som man får ta till när man är. Det är kul att se en dvärg bli krum. Det är väldigt speciellt. Ja. Du är där och får vi då en ljudprov på. Så där ja, kommer det låta om du då säger så här. Kommer det hända? Ja, men alltså, jag kommer kanske vara tyst i 45 minuter. Vi får se. Vi får se. Bra. Tänk att ha en egen så här polis i för sig smickrande. Bra! Bra där! Bra. Ja. Du var koll. Det var elakt att jag sa varför har du mick där? Det var jag som bad Kalle att han skulle ha mick. Jag vill bara säga det. Att det var så här, som om du hade sagt att jag kanske ska ha mick. Ja. Det var tanken att Kalle är en del av programmet. Så. Okej, Marcus Larsson, hur många vet vem det är som tidigare? Upp en hand eller jubla? Ja. Imponerande. Ja, han är ju ett svin, Marcus, det måste man säga. Nu senast mot Loreen i en recension som var skoningslös. Du är ju, måste vara en av musikvärldens mest hatade människor. Bitvis ja. Av vissa. Trivs du med det? Nej, men man blir ju inte kritiker för att få massa vänner. Nej. Jag har tillräckligt. Som Keith Richards kanske då? Ja, ja. Ja, jo, han och, det gick jättebra när vi skulle röka fredspipa, han och jag.
Ja. Jag tror inte jag kommer få någon mer kramare av Loreen heller. Inte? Nej. Hon checkade, hon bodde på samma hotell, men jag gick inte upp till frukosten. Nej, det förstår jag verkligen. Nej, jag stannade på. Minns ni alla Keith Richard Gate när det begav sig? Öppen hand så jag har koll på publiken. Ja, inte alla. Okej, ska vi bara dra det helt kort. Det är alldeles för ung publik här, vet du. De vet, de vet vad Dada Life är. Hörde ni vad det var? Det var nästan hånfullt. Keith Richards är alltså en av medlemmarna i Rolling Stones. Mm. Marcus Larsson, som skrivit kröniker i Aftonbladet, skrev en recension av deras spelning i Göteborg som ju var, det var en direkt en sågning. Ja, men det var faktiskt godkänt. Det var 2+. Ja, där du då tog heder och ära av bandet. Keith Richards blev vansinnig, eller? Och ja, pratade i intervjuer internationellt om den här idioten från Sverige, från Göteborg, som hade skrivit så elakt. Och då är det så att Marcus Larsson får uppdrag av Aftonbladet att åka ner till, var det Frankrike? Till Paris. Paris, för att intervjua Keith Richards. Keith Richards har ju ingen aning om att det är idioten själv som kommer in på hotellrummet. Och Marcus Larsson har då en vilja att ta upp det här, att make peace, röka fredspipa. Ja, vi ska lyssna på hur det gick. Lägg märke till... Jag låter jävligt kaxig, ja, kan jag säga. Lägg märke till vilken cool kille han är, Marcus. Alltså hur cool och kaxig han låter. Mm. Och han kan absolut aldrig be om ursäkt. Sån är han, Marcus Larsson. Nu räcker det. Varsågod. It's not you, is it? Yes. And I'm not the cover. It's you. Yeah, yeah, it's me. So you're the one that hates me? No, I'm not hating you. I'm not, I really don't. So you just like me, so it's you. Yeah. Let's turn the lights out. No, no. You've written some crap, maybe. No, no, no. It was just that review. Hmm? And I wanted to come here and look at... So look it at is you. Yeah, it is me. Yeah, it's not the first time you did it, either. Yeah, it's the, it was the one and only review. And I'm sorry about it. You are? Yeah. I'm sorry. Yeah, well, I'm sorry. But well, why am I talking to you? Because you're full of shit. No, I'm that's not. A, and then when I wanted to find you, you run away. No, I'm not here. I'm here now. No, no. So what do you want to do? Slit your throat? No, I'm not. I want or to is this what you're looking for? No, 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 no. Yes, you no. are. Yes. No, I'm not looking for any argument then. So I want to explain so myself. Ja, bra, Marcus Larsson. Jag vill så gärna höra Marcus Larsson säga I'm sorry igen. Vi ska ta det igen. När han säger I'm sorry. Alltså, kan du ge mig på det igen? Jag börjar lite ångra att jag är med här. You are? Yeah. I'm sorry. Yeah, well, I'm sorry. Bra, Marcus. Jag tycker att det är rart, Marcus. Ja. Vad säger du? Nej, jag hade goda intentioner. Det gick åt helvete. Det var modigt gjort. Det intressanta är ju att Marcus Larsson har haft ett Twitterbråk av Guds nåde med vår huvudgäst ikväll. Ja. Vad du bråkar, Marcus? Ja, men jag vet inte. Vad fan, vad ska jag göra? Det är mitt jobb. Egentligen är jag rätt snäll, men den här personen kallar mig för fucking fucker på sin Twitter. Ja. Så det känns lite... Ja, det är speciell stämning var det bakom scen här innan när han då träffade honom. Vi ska ta in vår huvudgäst och det gör vi som vanligt med en introduktion som jag har skrivit. Ska vi få musik, tack. Du är artist, du är författare, du är filosof, du är extraordinärt intelligent, skrämmande intelligent. Ibland får man en känsla av att du föraktar oss för att du är så mycket smartare än vi. Du är också lite eldgäst, inte sant? Men under shortsen och bakom det där skägget och bortom utspelen finns det också en värme som inte är helt enkel att upptäcka. Ibland i tv, när du tar av något som intresserar dig, då glittrar det till i dina ögon. Det är ett glimmer av kärlek, en blankhet som säger att du är en man som vill alla väl. Välkommen till Schumann Show, Alexander Bard! Välkommen! Finns det en värme i dig? Ja, men det är min tes. Du kan svara på en gång. Finns det värme i dig? Nej, jag har ju gjort en motsatt och resa från Marcus Larsson som har liksom kommit från Kiruna till storstan Stockholm och karriär. Jag drar mig upp till Norrland mera. Ja. Så det är jaktstuga i Jämtland som gäller och det är liksom höga kuster och sånt där gäller. Och det är bara för det är kyla där uppe. Du gillar det, va? Ja, jag tycker om kyla. Jag tycker det är toppen. Det här är liksom. Jag måste säga att jag alltid upplevt dig som en ganska varm person.
Tack, Hanna. I love you too. Ja, men vi måste ta upp det här. Vad handlar er bråk om? Kan någon på ett enkelt sätt sammanfatta det för oss? Varför hatade ni varandra? Det var bara att Marcus var så otroligt mossig. Men det är han ju, det vet vi så gammalt. Det är ju det. Det är liksom han pratar om sådär typ Beatles och Rolling Stones som det vore relevant fortfarande. Det är liksom det är ju ett halvt årtusende sedan de var. Hur påläste du? Det var inte alls det vi bråkade om. Var det inte? Ju Sissla, reggaeartisten. Jaha! Det där gamla bråket. Det bråket var väl ingenting? Nej. Det var väl en klockren grej. Jag menar, varför ska vi ha... Vi har yttrandefrihet i Sverige, men det betyder ju inte att jag kan... Att jag måste ju självklart kunna bojkotta ett ställe som släpper upp en blatant hatmänniska på scen som står och hatar och vill döda. Men vem är det vi pratar om här? Liksom. Det var det vi bråkade om. Du skrev att det liksom... Att du tycker att bögar ska kunna ta det, liksom att det står en homohatare på scenen i Sverige. Det är ungefär som att säga att judar ska tåla att nazister står på scenen och skriker att de ska dö i gasläge. Nu skrev jag inte riktigt det. Jo, du skrev att vi borde ha till det. Hörni, nu är jag som bestämmer här. Det är mitt program än så länge. Men det är bra, men ni vänder nu. Jag gillar peace and love. Jag gillar inte hate. Ja. Jag tycker inte hate har på svenska scener att göra. Och jag tycker det är sunt och bra när folk ställer sig och bojkottar sig. Vi ska inte ha hatskit på våra scener i Sverige. De får åka hem till de länder med. De har inte här att göra. Nej. Vi ska inte ha hatare på scen i Sverige. Och det tycker jag är sunt att vi säger ifrån om det. Och det behöver inte debatteras om. Jag ska som bög inte behöva ta att det är någon jävla homomördare som står på scenen. Liksom. Det ska inte behöva acceptera det. Nej. Tack. Ja, inte riktigt. Men du har ju också en stor del av vad vi ställer på scenen. Känner du ett ansvar där? Jag tänker på att du har skrivit en låt till Kissy, bloggerskan. Jag har inte hunnit göra det än. Det skrev hon på sin blogg och jag älskar Kissy, men det var inte riktigt sant. Men jag kanske gör det en dag, bara just därför. Jag gillar Kissy som fan, jag tycker hon är ascool. Ja. Jag gillar henne, jag har träffat henne och jag är helt förtjust. Vad tycker du om Kissy? Är hon bra där? Älskar ni henne? Ni har ingen aning om hur smart Kissy är. Hon är jättesmart. Är det så? Ja. Vad är det för låt? Kan hon sjunga, Kissy? Hon kan ju faktiskt det som chockar mig. För jag nästan hoppas hon inte skulle kunna sjunga. För det vore ju som att jobba med Camilla Henemark igen. Liksom, om du skulle likna Kissy med någon svensk sångerska, hur sjunger hon? För jag har så svårt att liksom... Det känns som att hon skulle ha någon liten ljus röst. Alltså nu har jag ju inte skrivit någon låt till henne, så hon har inte varit i studion än. Alltså jag brukar prata om musik jag gjort när jag har gjort en klar. Liksom, när plattan om Kissy hade stått liksom, fram... Den här... Jäkligt snabb alltså! Han sitter så på lågan. Det var jättebra. Du ska vårda mitt språk. Om Kissy alltså så här. Hade stått framför dig i Idol... Vad hade du sagt till henne då? Fantastisk personlighet. Jag ska backa upp dig så långt det bara går. Jo, fast du var faktiskt en av de få idoljuryn som faktiskt la märke till att personlighet är precis lika viktig som sångröst. Det var ju allt jag pratade om idoljuryn. Det andra kan väl vem som helst. Man hör det själv om någon är kung eller inte. Liksom. Men personlighet är det som sak. Och musikbranschen handlar mycket mer om personlighet, om det här med att sjunga duktigt. Sjunga duktigt, det gör ju musikalsångare. Men pop och rockstjärnor ska göra personligheter, annars är de ju inte intressanta. Och Idol ska ju inte handla om att ta fram musikalstjärnor, det ska handla om att ta fram nästa generation rock- och popstjärnor. Och där tror jag Amanda Fondell som vann i år, hon är klockren på Peace and Love 2013, hon kommer att äga här. Vad har du, om vi pratar om Peace and Love, det kanske framförallt då Marcus och Alex, vad är det för festival här? Det är en rätt spretig festival, är det inte det? Ja, Peace and Love är ju allt. Det är ju en väldigt märklig festival. Den innehåller ju precis allting. Ja. Den finns allt kredit och allt, liksom, ja, för det mesta allt brett. Den går inte att sammanfatta Peace and Love, tycker jag. Jag tror inte det var meningen att Peace and Love skulle bli så här stort, men någonting hände när gamla Hultsfred försvann och sen fyllde det upp den här luckan. För det var mer underground när jag var här uppträdde för några år sedan. Det var liksom fortfarande stor grej, med Mando Diao var liksom flaggskeppet. De är stolta sönerna från stan och Björn och Gustav älskar dem. Liksom. Mm. Men nu har det ju blivit tagit över den rollen, så nu ska hela Sverige åka hit. Så man blir så här, man kan åka kramp på år. Framförallt är det ju här till skillnad med Hultsfred var som störst. Det är precis samma sak som på Hultsfred, att nu åker folk hit för att det är en bra fest framförallt.
Alltså det är inte så noga för Peace and Love alla år att ha jättebra bokningar, tror jag. Folk kommer hit ändå. Liksom. Hanna, är du här för utav ditt jobb här då? Är du här för festen eller för att titta på Kent ikväll? Eller vad, det nu är? Vad tror du? Ja, men jag undrar, jag vet inte. Det är så skönt att ni ändå resonerar och svarar för mig. Nej, men alltså det är ju en mix. Jag erkänner det villigt att jag aldrig har varit någon musikfestivalmänniska. Mm. Så att det är väl en blandning. Framförallt att se fram emot att ta ett glas med Alexander och Marcus och Jonna Berg och alla människor som tycker om att gå på festival, som är flitiga festivalbesökare. Så att jag gör liksom ett inhopp nu. Det är kul det här med dig och ett glas. Dricker du? Blir du full? Hur blir Alex Bard full? Jag gillar ju andra grejer som är mycket starkare än alkohol. Det är inget större ämne. Men grejen är att när det gäller festivaler, jag är sådär, jag åker till Burning Man i Nevadaöknen. Jag åker till Boom i Portugal. Jag åker på sådana där festivaler där alla deltar och gör grejer tillsammans. Jag är lite svårt för det här med att vara en artist och stå på scen, liksom, fast jag är det själv. Men jag tycker egentligen att det allra roligaste är när folk är med och skapar något själva. Och de här nya, som det heter nu, participatoriska festivalerna som exploderar runt om i världen. Nu finns de i Skandinavien med. Det är Utopia i Danmark, det är Bordland i Sverige, det är Secret Island i Bohuslän. Det är ju min stora grej. Det vad gör man där? Ja, det kan man ju undra. Ja, grejen är att du åker dit. Jag har ingen aning om vad som ska hända. Du åker dit, du har ingen aning om vad som ska hända. Alla tar med sig knasiga saker och bygger grejer. Och helt plötsligt kan du stå där och bygga ett bävertempel med 14 människor du aldrig har träffat tidigare 3 dygn i sträck. Och tycker att det är det roligaste du gjort i hela ditt liv. Ja, då är det starka grejer inblandade. Ja, ja, det är ofta. Du överlever inte Burning Man utan på mineralvatten. Kan jag säga. Det här är ju ett program som ju är beläget just nu på Bisselab, men som också handlar om världen. Det vet ni sedan gammalt. Och världen är ju också Sverige. Det har ju varit en turnépremiär som du var på. Loreen. Ja. Oj, oj, oj. Ja. Oj, vad bra det var. Hur gick det, Marcus? Ja, hur gick det till? Ja, men, nej, men hur gick det för henne på turnépremiären? Var det vidrigt värre? Eller? Nej, men det var inte så bra. Nej, det var inte så bra. Vi ska få ett exempel. Och det här är väl, detta är inte det värsta som kan hända. När man som kungen säger att man är i en stad som man inte är i. Hon var alltså i Karlskoga i Värmland och sa att hon var i Karlskrona i Blekinge. Det är också en rätt stor, lång skillnad i geografiskt, det är halva Sverige. Men det är som Beyoncé när hon kom till Sverige och sa att hon var i Schweiz. Ja, exakt. Det är ju amerikansk. Rihanna har gjort samma sak. Så att jag menar, Loreen tillhör den här nya eliten av kvinnliga sångerskor som inte har en aning om vilken planet de befinner sig på. Är det bara kvinnligt? Det blir ju inte Borlänge imorgon, det blir Bordeaux, hon kommer säga. Men bygger det henne eller sänker det henne? Förlåt? Bygger det henne när hon säger fel? Eller sänker det henne? Alltså, fast i Loreens fall så är nog alla med att hon är från ett annat universum. Ja, så jag tror det är inte som när Knugen säger kära Örebro. Nej, jag fattar vad du menar. Vi tar en titt på det. Så här såg det ut. Och det jag undrar, är det här, jag kan knappt titta på det. Men vi ser hur det ser ut här om dagen. Tack för att jag fick komma, hörni. Det här är min första riktiga spelning i Karlskrona. Nej, vadå? Jag sa ju det. Vadå? Jag ska på Karlskoga. Ja. Vad hade hon tagit? Alltså? Ja. Jag ser, hon hade nog varit på Burning Man. Hon hade varit på dina festivaler innan, tror jag. Ja, det kanske var du som hade gett henne lite bra grejer innan spelning. Nej, däremot delade vi skivproducent med henne i Gravitonos faktiskt. Okej, okay, bra. Vi jobbar med men jag tycker synd om Loreen här lite. Men alltså hon har ju haft, alltså jag tror nästan hon är på gränsen till utbränd. Hon har haft ett ståhej senaste månaden. Ja. Det kan man ju säga. Ja. Det är inte lätt. Ja, men det känns ju som att den här turnén som hon gör är inte en riktig turné. Hon kallar det för ett prelude. Ja. Det är 4 låtar plus ett intro. Ja. I 28 minuter eller någonting. Mm. Och hon kommer säkert göra bättre grejer sen. Men det här verkar vara en sån här turné som har bokats in verkligen snabbt som måste göra. Det är ganska ogenomtänkt och tafflig. Liksom. Är du ett fan av Loreen, Alex? Jag tror ju Loreen kommer bli en sån där Camilla Henemark, Leila K-story så småningom. Jag tror det kommer hända väldigt mycket där. Ja. Men jag är inte säker på att allt som kommer hända kommer vara under hennes kontroll, en känsla av. Ja. Men alltså, hon är ju en fantastiskt begåvad sångerska. Hon har en otrolig utstrålning och hon ligger i topp på alla topplistorna i hela världen. Eller i alla fall i Europa, men det har gått väldigt fort. Och jag har en känsla av att det där är ett tecken på att det kanske
behövs lite management, lite inställningar. Ja. Det är nog snarare hon och inte Tove Styrke som ska ställa in i sommar, tror jag. Men om du skulle ge henne ett råd på vägen, vad skulle du säga då? Ta det lugnt, tjejen. Bromsa, det här, med Henemark är ju intressant. Hon har ju fått en ny vår, kan man väl säga, via Let's Dance. Blev den inte abrupt avbruten där mitt i också? Ja, det får man säga när hon åkte ut där. Det var någon på Twitter som skrev att Cindy Peters hade åkt ut ur Let's Dance. Det tyckte jag var rätt träff. Ja, men det var ju elakt nästan, var det inte det? Hatar du henne fortfarande? Nej, jag hatar absolut inte Camilla Henemark. Men hon är krävande. Jag kallade henne för det svarta hålet när jag jobbade med henne. Liksom. All energi gick i en riktning. Så här. Ja, men någonstans, jag och Camilla, liksom, det är som gamla syskon. Liksom. Man kan bråka och gräla, man gillar varandra ändå. Ja. Det är så bara. Men hon är ju väldigt speciell. Alltså. Hörs ni eller? Hur då hörs? Hörs ni med varandra, du och Camilla? Nej. Jag är inte särskilt nostalgisk om. Jag håller inte kontakt med folk bara för jag har känt dem en gång i tiden. Inte. Jag vill hellre träffa nya polare hela tiden och dumpa de gamla. Jag tycker det är roligare. Ja, jag förstår. Häromdagen var det ju premiär för Sommar i P1. Är ni fans? Det vet jag att du är, Hanna. Ja, absolut. Alex? Och vad? Sommar i P1. Jag kan inte lyssna på Sommar. Jag har gjort Sommar 2 gånger. Det blir bara ett jävla liv efteråt. Och det visar sig att Sveriges Radio gör allt de kan för att censurera sommarpratarna. De vill man ska lämna in manus i förväg. De stryker ner allting så det blir så otroligt mesigt och urvattnat så man kan inte säga någonting överhuvudtaget. Och nämner man ett ord som knarken och sånt där, då är det liksom så här, då flikar de ut fullständigt. Och då är det ju ingen poäng med att använda det, för om man inte får använda sin yttrandefrihet i radio, varför ska man då vara där? Så jag säger nej till det. Jag tycker alla som är sommarpratare är fegisar. Jag lyssnar inte på det. Snarare, aha, ska du sommarprata? Då vill jag aldrig mer lyssna på det. Du vill stryka bort det. Jag tycker Sommar är ett skitprogram. Piss! Alexander bara rasar mot Sommar här nu. Ja! Fast jag tycker faktiskt att du har, alltså jag är ett stort fan, men jag måste säga att sen det blev liksom fritt med alla poddar och grejer, så tycker jag att det har liksom tappat sig lite. Ja, för att vem som helst kan faktiskt uttrycka sig i sitt eget sommarprogram eller vinterprogram eller höstprogram när de vill. Gör det! Det är väldigt få personer som kan vara intressanta i det formatet också. Det är mycket bara för att det är en känd person som pratar. Liksom. Oklart om det var intressant, men mycket uppmärksamhet fick ju Anja Persson här om dagen när hon outade sin homosexualitet. Vi ska lyssna på ett kort klipp av hur det där lät egentligen. Varsågod. I samtliga intervjuer jag har gjort sedan jag slutade åka skidor har jag fått frågan: vad ska du göra nu, Anja? Jag har vetat, men jag har inte svarat ärligt. Jag har vetat i nästan 9 månader vad jag ska göra i framtiden. Jag ska bli mamma. Man förväntas ha åsikter och åka på Pride-festival. Det vill jag inte. Jag har ingen aning om HBTQ-frågor. Gör mig inte till en ikon. Jag är jag. Anja. Ja, Alex, du skrev på Twitter en reaktion på det här i veckan. Berätta. Jag tycker att det är osmakligt när jag kommer ut att hon samtidigt på det här sättet faktiskt ger sig på HBT-arna. För det är tack vare att andra har gått före henne som det har blivit möjligt för henne att komma ut. Utan den rörelsen skulle hon aldrig ha kommit ut. Nej, och hon borde ha så pass mycket koll och satt sig in i det här innan hon kommer ut att de faktiskt kan ge en eloge till dem som gått före. Man kan säga att jag har ingen lust att åka till Pride-festivalen. Jag prioriterar andra saker i mitt liv. Men jag ger en stor eloge till alla homosexuella kvinnor och män som har kommit ut före mig. Det hade varit så otroligt mycket smartare och snyggare. Och jag förstår inte varför hon bakar in det här angreppet i det här komma utet. För det var så onödigt. Jag tror inte hon är medveten om att hon gör det. Alltså nej, det tror inte jag heller. Men det är också viktigt på Twitter att markera att det inte är okej. Hon är inte så smart i tanken. Men i hela pratet så är hon ju otroligt mån om... Hon pratar om sig själv i tredje person, vilket är väldigt speciellt i hela pratet. Ja, det är hon är ju aldrig jag egentligen, utan hon är Anja skidåkerskan, Anja som är kär en annan kvinna. Alltså så här, och så pratar hon på ett väldigt speciellt sätt. Va? Bra! Kalle! Vad är det någonstans? Du har ju somnat här. Kalle har somnat. Ja. Fortsätt. Ja, nej men alltså det tycker jag var väldigt... Alltså som att hon inte var i sitt eget sommarprat och om det hon talade. Det tyckte jag var trist. Däremot när hon avslutade, för att de här orden, jag ska bli mamma. Då, om det hade funnits en liten kamera i mitt kök på Gotland, så hade ni hittat en hulkande människa. Då grät jag jättemycket och blev jätterörd. Men det blir jag ofta när Marcus, folk... Marcus, grät du?
Ja, absolut inte. Nej. Jag tycker, nej, verkligen inte. För jag håller på med Alexander Bard i den där frågan. Att det var lite korkat uttryckt allting i hennes sommarprat om att komma ut. Och sen så har jag lite svårt för det där. Överhuvudtaget svårt för idrottsstjärnor som, nu ska jag bli mamma, men jag bor i Monaco och skatteplanerar. Och sen när jag blir förälder, då passar det att flytta tillbaka igen. Mm. Ja, det där var speciellt. Det är något helt annat. Jag håller med Marcus 100% i det här. Ja, tack så mycket. Sitter man där i Monaco och skatteplanerar, då ska man nog vara väldigt, väldigt tacksam mot de som har gått före och gjort det möjligt att göra det man gör. Och så vill jag säga en sak till. Vi har Pride-festivalen i Sverige, inte för att det är tufft att vara bög eller flata i Sverige, för det är det inte. Men det är det i andra delar av världen. Vi kan åka över Östersjön. Det är ett helvete att vara bög och flata i Ryssland. Det är ett helvete att vara bög och flata där Ungern, där man slår ihjäl bögar och flater hela tiden. Och det är därför vi måste ha en stark Pride-festival i Sverige och visa för ryssarna och ungrarna med andra att här stöder vi homosexuella. Det är okej att vara bög och flata i Sverige. Ja. Vi är civiliserade människor. Ja. Det var också Hanna var inne på det. Anja Persson pratade konsekvent om sig själv i tredje person, kallade sig för Anja Persson, vilket var märkligt. Två dagar senare var John Guidetti, ni vet vem det är såklart, fotbollsspelaren, sommarvärd, och pratade, ni vet vem det är va? Herregud, hallå? Ja. Men inte du eller? Va? Jo, jag vet om det. Jag tyckte responsen här var lite... Ja, jag tänkte eftersom du var död i tre år och han blev populär för som Alexander Bard sa, Cindy Peters. Det är ju liksom ingen här inne som vet. Nej, det är sant. Nej. John Guidetti är ju en ung fotbollsspelare som också pratade om sig själv i tredje person. Men det sjuka var när han sjöng om sig själv i tredje person. Det här är det märkligaste jag någonsin hört i ett sommar. Någonsin. Varsågod. 52 000 människor stod upp och skrek mitt namn. Guidetti. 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 Men han måste vara dum i huvudet. Men vad fan, vad är det här för dåre? Är det ni det är ju ingen nytt att sjunga om sig själv. Det gjorde ju redan Jean-Pierre Barda i Army of Lovers. Ja. Det hade en låt som heter Onanism. Den sjunger sig själv på franska. Och hur mycket han onanerade när han tänkte på sig själv. Ja. Det var väl bra. Om man ska sjunga om sig själv måste man ha väldigt mycket att backa upp det. Men det är Zlatan skulle bättre, kunna göra bättre det. Bättre röst kanske. Ja. Ja. Det var så liten röst, det är det. Ja, det var så gullig ja. Den där rösten. Det lät inte som att det var så många som sjöng Guidetti. Nej, verkligen inte. Det var så verkligen. Vi måste vandra vidare. Vi har tyvärr bara 8 minuter kvar av programmet. Det är dags för dödslöpsleken, Alexander Bard. Den lek som går ut på att du har avlidit. Jag ska berätta för er också om ni inte har hört eller sett den. Alexander Bard har avlidit. Och det finns då 4 alternativ till löpsedlar. Aftonbladet löpsedlar såklart. Som du kan välja att dö till. Då. Du fattar leken. Ja, eftersom jag tänker uppstå på den tredje dagen så kan jag dessutom hämnas på de som satt med rubriken. Det första löpet bygger lite på att du har kommit till åren lite. Ja, generöst. Ja, det får man säga. Jag skulle dö imorgon, ja. Ja, verkligen. Okay. Och då har vi då denna popfarfar död. Plötsligt slutade hjärtat slå på den gamla människan Alexander Bard. Och fy fan, vilken tråkig lösning. Det var riktigt deprimerande. Det är inte ens någon glamour och ingen bild i det heller. Nej, det var tråkigt. Nej, jag är ingen popfarfar. Det vill jag aldrig bli. Den där skulle inte sälja mycket, vet du. Nej, det skulle inte sälja heller. Jag tycker du är värd något mycket mer glamoröst och sexigt. Nu tvinnar han sin äckliga mustasch i himlen. Alexander Bard död i natt. Det bygger på att man tycker mustascher att är aldrig äckliga. Så här ska ni lära en sak. Det finns bara 2 kön och det är mustascher och kvinnor. Ja. Så jag är den enda mustaschen och så har vi 3 kvinnor i den här panelen just nu. Ja. Den tredje löpet bygger lite på att man då har gjort en obduktion och sådär. Och vad kommer fram efter det? Det kan man ju undra. Herregud. Ja, då kanske det ser ut så här då. Han hade rött hår på kuken också. Överlägsen. Det är bra. Alltså, vilken man i världen vill inte att fokuset ska hamna på hans skrev? Liksom. Det är det alla män vill. Jag tycker det är toppen. Och den sista bygger på att det är en djupt homofobisk... rubriksättare, löpsedelsmakare som verkligen är både rädd och hatisk mot homosexuella.
då ser det ut så här. Så dog bögen Bard. Vi vet inte riktigt, men man kan ju tänka sig att han sprack i skitan eller något när han skulle knulla med någon. Det är ni överlätt rätt! Men det är så väl. Men herregud, alltså, fan, drömmen om hur man går hädan, liksom, det är ju det, fan. Någonting upp i näsan, något i röven, något i fram. Alla hål uppfyllda. Och så pang, bom, sticker man. Det är bättre kan man ju inte det, sluta. Det är inte som när du hade Claes Elfsberg som gäst. Det här. Nej, det var lite en annan nivå här. Det är alltså den här som du väljer. Ja, och så morfin på det också. Morfin på det. Då köper jag hela paketet. Tack för att du var med i dödsdagsveken, Alexander Bard. Vi har då några korta minuter på oss, det vill säga snabba frågor och snabba svar tyvärr till tvångsfrågan, den del av programmet som går ut på att panelmedlemmarna ställer en lite jobbigare fråga till Alex Bard. Ska vi då börja med Marcus? Men det går inte att ställa jobbiga frågor till den här karen direkt. Nej. Man kan bara fördjupa sig i allt jobbiga. Ja, precis. Men kan du inte berätta vad han från den här sexarbetaren från Sydney skrev på sms till dig? Nej, på Twitter var det. På Twitter. Ge nu bakgrund så vi fattar. Jag måste ta fram mobilen, jag kommer inte ihåg det. Men det sista som hände när vi gick in var att jag visade Marcus. Du sa att du är en... Jag sa, hur ofta får du tweets från sexarbetare i Sydney? Det är inte det Marcus får direkt, va? Det är lite aviskt med det, är ju inte det. Jag får arga mejl från tanter som gillar Loreen. Vad skrev han egentligen? Alltså, vad skrev människan? Det här är verkligen live. Det. Ja, vi lägger ner det. Liksom. Ja, på ett ungefär. Ja, men det var väl någon inbjudan om att komma och hälsa på honom i Sydney, kan jag tänka mig. För du sa att du är en av få svenskar som får. Alltså, det är märkligt att det är väldigt få svenskar som twittrar på engelska. Det gör jag för att de flesta av mina följare bor ju inte i Sverige. Och jag var i Holland nu och jobbade. Det är samma sak där. Fast Holland är ett land där man pratar både holländska och engelska, twittrar folk på holländska. Men då får man ju bara följare i Holland eller Sverige. Och det är jag och Magnus Lindqvist. Det kanske är någon i Sverige som twittrar på engelska. Jag gör det inte för att vara snobb eller snorkig. Det är sänket. 80% av de som följer mig är inte svenskar. Och men de här sexarbetarna, ger du tips till dem eller coach? Nej, men jag undrar varför det är inte fler som twittrar på engelska i Sverige. Det är lite konstigt fråga. Faktiskt. Tack så mycket för det. Jag tycker vi buar åt Marcus. Bu! För det var så dålig fråga. Bu! Usel, usel tvångsfråga. Jättedålig. Nu är det Hanna. Ja, men då tänkte jag så här. Det är lite som att jag har fått en egen signaturmelodi. Det är inte så charmig, men vi jobbar på det. Då vill jag, du ska få två val. Jag undrar om du vill ha tvångsfråga om prostitution eller drogerna. Det var ett svårt val. Det är spännande båda två. Eller hur? Ja, otroligt spännande båda två. Väl då. Ja, men ta drogerna då. Droger. Ja, men jag är med Peace and Love att göra, tror jag. Men jag undrar hur, alltså nu har vi har varit inne och nosat på det här ett par gånger under programmet. Jag vill veta liksom hardcore, hur liberal är du? Vad tycker du? Tycker du att det bara ska släppas helt fritt? Nej, alltså så här är det att jag tror att vi har problem med droger. Och jag tror att det system vi har idag där allt är förbjudet och alla blir jagade av polisen hela tiden är ett otroligt dåligt system. För att om man ramlar igenom och blir missbrukare, det är en ganska liten andel som blir missbrukare eller droger, men de som blir det behöver hjälp. Då behöver de vård. Och idag låser vi in dem i fängelse. Och jag tycker det är helt vansinnigt att ha ett system där man stoppar in sjuka människor i fängelse. För sjuka människor ska till sjukhus. Och det är där vår drogpolitik är åt helvete fel. Jag vill att vi tillsammans kommer åt problemen med drogerna. Och det gör vi inte genom att låsa in människor utan genom att ge dem stöd. Och då ska vi inte låsa in folk i fängelse på grund av droger. Men du vill kunna... Ja, drogliberal... publik här, ung. Härligt tycker jag på något sätt. På något sätt inte. Men på något sätt, ja. Men du vill alltså kunna liksom, dra en lina lite var som helst, öppet sådär bara. Det har inte med mig att göra. Folk drar linor. Ja. Folk tar hallucinogener. Folk tar ecstasy, som är en rätt nice drog, måste jag erkänna. Ja. Och folk gör det här oavsett om det är förbjudet eller inte. Vi kan inte stoppa det med de lagar vi har idag. Ännu mer poliser ändrar ingenting. Det bara kostar mer och förstör mer. Ja. Så det, vi måste börja med att förstå att droger har vi alltid tagit, kommer alltid att ta. Ja. Och så måste vi börja bygga från det istället, för annars blir det bara Maria Larsson, idioti av alltihopa, och det är det som förstör Sverige. Det var en ljummen applåd, den fanns dock där. Det är så vi måste klinga ut ur Schumann Show, med en halvljummen drogliberal applåd här i Peace and Love. Stort tack Alex Bard för att du kom och gästade Schumann Show. Tack panelen, och tack så mycket publiken, för ni var underbara. Tack så mycket.